matchgenomgångar. Det var en tid då Brynäs vann 8 SM-guld på 11 år. Ett stopptid proppfullt av legendarer med polisånger. Tack för ikväll, hej. Men du... Hur gammal var Stankovic när var yngsta laget innan? Där har vi Börje Salming och Lars-Göran Nilsson. Ja, det var en gång ett hockeylag. Bättre än alla andra. Tuffare än alla andra. Kom igen, gubbar! Hur ska du? Vi ska ha! Kom igen då! Ta de här jävlar rätt upp och ner bara. Det är Brynäs i början på 70-talet. Så klassiskt det bara kan bli. Tigen Johansson. Ville Lövqvist. Lars-Göran Nilsson. Tord Lundström. Det är hur mycket profiler som helst, för evigt en del av den svenska hockeyhistorien. Prosten Karlsson, Virus Lindberg, Stig Salming, följt av brorsan Börje, och så Tommy Sandlin. Hockeyprofessorn som bara 23 år gammal tog över Brynäs och ledde klubben till 6 SM-guld. Folk frågar, vad är hemligheten? Så tänker man att vi tränar oftare. Och intensivare än de flesta andra lag. De är väl ungefär som robotar. De är tvungna att träna. Det har hänt att vi har sagt att idag ska vi vila från träningen. Då har de rättat till och sagt att det ska tränas. Alla talar om den speciella Brynäsandan. Ett gäng som hatar att förlora och där spelarna också kan vara hårda mot varandra. Ja, det händer ganska ofta att vi är griniga på varandra ibland. Liksom, vi har ju möten efter träningen ibland. Va? Det kan ju bli liksom att man går hem och är flygförbannat på en del liksom, för att man har skäll på varandra. Och så där. Men sen nästa dag har du ju glömt igen. Så. Och tränare Sandlin, han lindar heller inte in saker. Här är det raka puckar. Det finns bara en sak idag och det är att det ska vara vinst. För det har inte varit riktigt spel. Det var jävligt länge sedan som det var riktigt spel. Och där står de utanför Gavlerinken. Sveriges mest bortskämda åskådare. Här hoppas ingen på seger. Här kräver alla det. Om det inte blir vinst med 5-6 mål, ja, då är det helt enkelt något som är fel. Program utlottning, 1 krona. 1 krona. Med utlottning. Tack så. I Brynäsmålet Ville Lövqvist. Och i båset en ung arg Börje Salming. Men säg något till Ville, säg åt den för helvete! Ville för fan! Då får han bara titta, ska vi säga åt den fan! Ville, säg åt den! Virus Lindberg vet vad som krävs för att passa in i detta Brynäs. Alltså han ska ju vara en bra ishockeyspelare, det är väl första förutsättningen. Men han måste vara psykisk. Stark, oerhört psykiskt stark. Åtminstone som vi, den mentaliteten vi har hos oss. Brynäs var bäst i en evighet. Hade fans över hela Sverige. Och någon skrev att de var hockeyns Muhammad Ali. 8 SM-guld på 11 år. Ja, så bra gick det bara att vara förr i tiden.